Vai. Vai. Röd räv. Röd räv. Fjällräv. Fjällräv. Dingo. Dingo. Där är varg. Där är varg. Mårdhund. Mårdhund. Polarvarg. Polarvarg. Fänrik. Fänrik. Grå räv. Grå räv. Någon varg. Någon varg. Öra av hund. Öra av hund. Ökenkatträv. Ökenkatträv. Schabrak schakal.
kvadratschakal. Röd varg. Röd varg. Afrikansk vildhund. Afrikansk vildhund. Silverräv. Silverräv. Skogshund. Skogshund. Tundravarg. Tundravarg. Guldschakal. Guldschakal. Asiatisk vildhund. Asiatisk vildhund. Tack för att ni tittade. Glöm inte att ge tummen upp och prenumerera för att inte missa nya videos. Det hjälper verkligen den här kanalen. Det kommer nya videos varje vecka. Tack!